Ja, hallå, hallå där, välkomna ska ni vara till ett nytt avsnitt på vår kanal. Ja! Ja. Idag, gud, jag satt någonting i halsen. Sluta med det. Ut dina ben ur halsen. Vad udda det kändes. Pingpong ska vi göra. Ja, bordtennis. Bordtennis, ja. Då behöver vi en vit boll. Ja, jag tänker vi gör ett bord, va? Vad heter den där? Inte clay. Clay. Vad heter det? Kvarts! Kvarts. Kvarts. Där får vara den vita bollen, så plupp. Vad sa du? Ett brunt bord. Det ska vara grönt på bordet, vad ska det inte det? Exakt. Jag är bara benen, vet du. Det gör det. Det är det själva ramen. Ramen. Nej då, det blir bra. Det blir, men ska det kanske vara benet? Ja, den blir kanske lite stor. Men okej, okay. Ja, riktigt. Så. Sus. Ramen. Oj. Okej. Okay. Så, och så lägger du bordet uppe på där. Ja. Green clay. Varsågod. Det finns väl olika typer av green clay också? Ja, men jag kör den mörke. Det gör det. Så. Ja, nu very, very nice. Very, very nice. Sen ska det vara vita kanter också. Kanske. Jajamän. Mm. Clay. Vit clay. Clay. Jag tror att den kvartsen blir lite för vit. Ja, men kör white stain då. Ja, vad gör du? Ja, men det är kant. Jo, men kanten kan ju vara här ute. Så länge då. That doesn't matter, man. Okej. Okay. That does not matter at all. Does it even matter to me? Nej, jag gör det faktiskt inte. Så där. Och sen är det, ska det vara ett nät, tänker vi. Det blir väl, vad heter du? Ja, sådana där vita små grejer. Iron. Iron? Jag. Ja. Tänkte du, ja. Oj, hej du. Hej. Hej. Ja, och välkomna till vår kanal. Men vad fan har du gjort när du inte satt ut clay? Eller? Jo, men jag har hjälpt dig till med kanten. Gjorde jag. Ta reda på mitten också då. Du kan ta reda på mitten. Okay, det hade varit nice ifall faktiskt mitten var mitten och inte... 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Vi har gjort det jämnt. Vad bra. Ska vi göra ojämnt? Ska jag bygga ut ett steg? Nej. Jag kan bygga ut sådär. En, två, så, tre. Jag bygger ut ett steg. 6, 7, jag har byggt ut ett steg nu. Okej. Okay. Då är det där mitten, I guess. Så där. Har inte tid, men det är 4 minuter kvar. Nu kommer inte jag riktigt ihåg hur linjerna är. Nej, inte jag heller. Men det är väl en i mitten? Så sjukt länge sedan jag spelade bordtennis. Jag tror det är en i mitten. Eller är det en i mitten och sen blir den av... Sen går den över... Ja, det är oklart. Ja, det här är... Gör det som en tennisbana, typ. Vad ser miniformat? Nu vet jag inte om det här är mitten, faktiskt. Nej. Det var det du skulle göra. Kolla. Ja, fast jag har kollat på ett ställe. Ja, det är inte mitten. Men du, okej, du är ju dratt. När du räknade så räknar du åt detta hållet. Så jag byggde ut åt ett håll. Aha. Ja, men du får det vara så här, Whippit. Ja. Låt inte så förbannat. jag inte. Så där. Så där, ja. Rätt ska vara rätt, Bosse. Så där, ja. Du, bordtennis. Ja, det blev lite högt kanske. Det då. Säger du, ja. Två, eller? Två, ja. Så. Och sen... Så, ja. Så, ja. Så, ja, lille vän. Hoppa ner i bollen nu. Va? det... Ja, det är när du snackar med dina Pokémon. Ja. väldigt suspekt. Annars. Jag pratar med mina Pokémonisar innan jag fångar dem. Du vet att nätet ska vara typ nere i backen så att det sätter bara... Ja, så ska det vara. Jag spelade en del bordtennis på skolan när jag var yngre. Jag tror att detta är för högt också. Alltså, men okej, vi ska samma. Det är svårt att där veta proportionerna. Alla, ska det verkligen inte vara vitt fans? Det har varit nice om det fanns vitt staket. Ja. Det är väl björk i så fall. Liksom. Björklövet. Va? Va? Nej, men björklövet är ju en tidning som kommer här i Strömstad. Ja, det vet ju jag. Det vet inte det.
Nej, jag trodde jag hade koll på. Vad händer om man tar, vad heter de här string? Nej, inte string, webb heter det. Ja. Nej. Ser det bättre ut? Det vet inte jag. Ja, förbannat också. Missar jag. Det ser bättre ut, eller? Kolla på mig. Ja. Hopp. Är det nog 36 kvar? Sådär. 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 Sådär, ja, Whippity. Bra jobbat. Vad händer här nu då? Nu sitter jag fast i nätet. Bra rack där, Figgen. Och så gör vi så här. Boll. Pop. Exakt, jag tänkte precis göra så. Eller så gör vi så här. Att man liksom på något sätt man skulle byggt upp den. Att, ja, jo. Men låt den ligga. Låt den ligga istället. Är du säker? Ja, det är. Hinner du ett rack till på andra sidan? Jag jobbar på som står upp. Nej. Nej, okej. Okay. Den får ligga. Den får... Okej. Okay. Låter den vara sjuk? Du är så trattig. Du är för trattig. Är det inte en linje här också? Jo, by the way? Det är säkert. Här liksom. Men jag är osäker, vet du. Är det jag? Du ska inte vara så himla osäker. Nej. Vet ja, men är det en linje där? Nej, det är inte. Är du säker? Ja. Nej, det är inte. Men nej, det är du faktiskt inte. Jag tror det är en linje där. Så att man ska veta vad, när man... Skriv i kommentarerna, alla ni. Pennis fantastiskt. Jag kan googla alldeles strax. Ja, det kan du faktiskt. Ja. Det kan väl jag också göra i och för sig. Jag kan googla till nästa runda helt enkelt, så ser vi. Ja, men det här var fan med det bästa bordtennisbordet vi har gjort någonsin, tror jag. Ja, det är tydligt faktiskt. Det är nog det enda vi gjort också, by the way. I like. Big butts and I can't lie. Jävlar! Ja, men det är en liten turnering där under och sen så den här får väl okej då liksom. Varför har de gjort ett stort... Ja, det är två olika människor som har gjort två olika saker. Och det jag kan säga att det var inte han med blått som vann. Nej. Den här får egentligen inte en okej utav mig. Nej, den får en okej då. Är så snäll. Ett racket och en boll och en plan. Det var en okej. Jag gillade bollen. Bollen som var rosa. Ja, men eller det finns orangea bollar. Ja, det är faktiskt. Vad är det är två stycken som spelar. Var den okej med? Spelar. Det här, vad fan är det här? Nej, poop. Vad är det här? Jag vet inte. Poop. Det såg ut som kanske uppifrån, men jag vet inte fan. Nej, det han stod till och serva, vet du, och så står han där. Den får den okej. Han har en paddel. Mm-hmm. Väldigt stor boll hon hade höll i. Ja, och jävlar vad de gjorde stor. Oj. Man ser vad det är. Ja. Det är två racketar som står och slår på varandra. På varandra vet jag inte riktigt. Är det Grodan Boll och Kalle Stropp som... inte vad de gör. De har slängt sina racketar på golvet och säger bara såhär, nej, nu vill vi inte vara med mer. Nu ger vi oss. Nu skiter vi där. Den här var inte klar. Poop. Ja. Eller konstigt bord också. Folk tycker att vi är elaka med våra röster. Jag tycker att vi är sjukt snälla med våra röster. Ja, ibland är vi lite för snälla. Ja. Den här jättedåliga proportioner. Ja, fast den får en okej. Nej, det får fan det får en popa mig. Den här är våran. Ja, det är det faktiskt. Nej, den andra, den som var innan, det var faktiskt alldeles för dåliga proportioner för att det skulle vara en okej faktiskt. Den här får en okej. Lite hobbit. Men det har inte varit någon som varit sjukt. Hade jag fått rösta på våran så hade nog röstat en good på våran. Ja. Nej. Men nu vann den här och vi får femma. Den är sämsta proportionerna! Ja, fy fan. Nej, men skojar du eller? Ja, precis. What skriver de här? Ja. Det här är ju helt sjukt. Vad händer, Figgen? Vad fan händer? Ja. Vi tar lite paus och så återkommer vi alldeles strax. Nej, men så är vi tillbaka sen. Mm-hmm. Det var inget streck i biten. Det var det inte. Nej, jag har faktiskt kollat. Ja. För att jag sa att jag skulle kolla så jag kollade upp. Jaha. Clay. Ska vi ha clay? Ska vi ha cyan clay? Cyan clay, ja. Vi ska göra en bärbar dator. Mm. Det är en sån som står på backen så här. Ska vi göra en laptop? Eller jag menar, ska vi göra en Apple? Ja, men då ska vi nästan vara vit mer. Ja, vi gör inte en Apple. Nej, vi gillar inte. Vi gör ett äpple. Det är om dagen är bra för magen. Säger doktorn, annars kan du gå hem. Jajamän! Det är till funken om jag ska ha vitt kanske clay. White stained clay.
Glas däremot skulle du kunna ha på skärmen. Ja, det är bara att börja fylla ramen. Glass. Vad ska vi ha för glass? White stained eller? Ja. Because why not? Så där. Är det här ramen eller? Ja. Very, very nice. Så där. Där får white stained där. Så. Så där. Alltså det känns ju, om man jämför med Pixel Painter så känns det som man har så otroligt mycket mer tid. Och, eller det har man ju. Men, man har det och det är inte ja. Så, man blir liksom inte så stressad. Men sen undrar jag också om, att om man har mer tid för att man är två. Mm, det är mycket möjligt. Är det inte snabbare runder ifall man är, vad fan gör du? Vad gör du nu? Nu ska jag en bakgrundsbild. Nu fick jag en idé. Ja, fast figgen. Ja, det är jag. En laptop är ju inte så tjock. Nej, men jag har gjort en för mycket. Gör den hellre bakgrundsbilden i en för mycket, du har två för mycket. Gör den hellre i rutan i sådana fall. Nej. Nej, okej. Okay. Gör inte det då. Skit i det då. Gångjärn! Ja, det heter ju det, men... Iron! Du kanske sitter och var lite random sagt bara. Ja, det var väl lite så jag kanske tänkte. Det måste vara typ så gångjärn här. Ja då, det måste inte vara det, men jag känner att jag vill ha det. Så. Så. Sås. Fast, jag vet inte fan, de här gångjärnen alltså. Så kanske. Så kanske man kan. Så där, typ gångjärn. Nej, I don't like this. Här ute på kanten då. Här kan gångjärnen vara. Så. Det var en gång som tog ett järn. Jajamän, så. Ska vi göra lite kanske, vad heter det? Du är bakgrundsbild där. Ja. Jag kanske skulle tagit något annat än white stain då om man skulle faktiskt se att det var en bakgrundsbild. Eller? Det blir bra. Så där. Sen måste vi ha en liten en mousepad här. Ja. Då tar vi carpet och så tar vi så här. För att hedra dig Whippet så kommer jag lägga in något i min en bakom. Hobbit, ja. Jag är kullar. Det gör det. Är det här en mousepad? Ja, why not? Är det här för någonting då? Oj, vad gör jag? Jag vet inte. Så där. Det är en mousepad. Mousepad! Paddy, paddy, paddy. Och sen får det vara... så här typ. Så här och så här. Något liknande sånt här kanske. Sås. Det är någon som är mobs här. Mobs, ja. Hörs det eller? Nej, det syns i... Såhär, attach leash, det kommer fram en text. Hos dig? Ja. Ah, så här, du kan sätta fast mobs i leash. Åh fan. Jaha. Det här är sorts ett tangentbord. Jajamän. Sorts tangentbord. Sen har de väl typ en on-off-knapp här, en button. Ett stycke button. Eller några två button säger vi. Här uppe. Här är... fan, jag kan inte sätta... jag sätter dem så. Det här, alltså, det här är en bärbar dator. Helt underbart! I like it! Bärbar dator från 1800-talet. Jajamän! Sätt en vev nu på sidan. Åh, fy fan. Mm. Ska du, gör du en äppellogga där bak, eller? Nej. Jag gör en äppellogga. Då behöver vi kvarts. Nej, inte någon jävla äpple! Ja, men käft, figgen. Jag gör en annan logga. Nej! Inte äpple! Tyst! Ge fan äpple! Nej, jag har fått bestämma nu! Då har du fått bestämma hela jävla dagen. Hela dagen. Kolla här, äpple. Ja, men det är en tugga i äpplet. Nej, också. Skiter. Vi har gjort ett eget äppellogga. Okej. Okay. Okej, vi kan inte göra en tugga här om du känner att det, om du mår bättre utav det. Så. Ja, faktiskt. Så, nu... mm. Nu då? Ja, fixa lite detaljer. Vilka detaljer? Du, vad händer ifall vi tar glass? Glass panes. Om man tar glass panes istället? Det vet inte jag.
Det blev sämre. Det blev det. Glass. Testa med den där istället. Eller den där kanske. Blir det bättre med... Jag tycker det där är bättre. Vadå? Men som clear. Sådana? Ja. Hinner vi det på 40... Nej, det gör vi inte. Nej, det gör vi inte. Nej, det gör vi inte. Glöm det. Glöm din dröm. Glöm. Ja. Ja. Jag vet inte, Figgen. Ska vi runda av? Jag vet inte om det blir någon vinst med den här riktigt, kanske. Kan runda av det. Vi rundar av här lite. Ja. Så vi får lite form och liv. Lite form och liv, ja. Mm. Form och liv, det låter som... Form och liv låter som en schampo. Ja. Ett schampo. Gör som Chris Whippet använder. Använd form och liv. Oj, nu har Watchdog bannat folk. Shit, vad de bannar folk. Ja, men jag tror det är även tempannarna som jag är inblandade. Jo, men ändå 11 000 tempannar. Ja. Oj. Ha? Vad är det här för monster? Oj. Ja, den var väl okej. Ja, men den var faktiskt okej. För att det är någonting på skärmen där. Ja. Den här ser ut som vår. Nästan. Det skulle man kunna tro att det var vår. Den får epic. Nej, den får faktiskt en good, tror jag. Okay. För att den hade väldigt bra tangentbord. Okay. Den här... Okej, okay, liksom. Man fattar vad det är. Men... Kolla på hunden! Vilken liten tjock och kort hund! Herregud, vad har människan... Vad heter den rasen? Whippet? Det gör den, ja. Oj, nu glömde jag rösta. Åh, herregud. Det är Windows-loggan. Det är någon äldre som gjort. Jajamän. Vad är det här? Nej. Jaha, jag är på baksidan här. Nej. Det här får inte en okej. Okay. Jag fick en pumpa mig. Den var... den här var episk. Den här är episk. Den här är episk. Den här är epical. Epical! Dudunt! Oj, vad i hela fridens namn vad händer här? Superpoop. Superpoop. Superpoop! Nu går man då och lägger en epic. Jajamän. Porn. En worm. Moget. Du får en epic. Nej, det fick du inte. Du fick en superpoop. Ja, den såg nästan ut som våran. Den här får också en... nästan... Ja, den får en okej. Okay. Okay. Jag gillar hur de har gjort... Loggande bugg. Tangenterna, tänkte jag. Ja. Jag vet fan du. Jag får gärna en okej, faktiskt. Nej, ja. Ja. Sexa, vet du. Va? Jag alltså, vad har hänt med oss, Figgen? Ja, men jag tror inte vi, det är inte vi det är fel på. Det är det inte, nej. Nej, det tror inte jag. Vet inte vad som har hänt med oss. Vi har fått så sjukt dåliga placeringar nu för tiden. Ja, alltså jag tror inte vi det är fel på, utan det är de som röstar. Det är så, här, så får det faktiskt vara. Ja. Gott folk, glöm inte att lämna fel tumme upp, glöm inte att kommentera, prenumerera. Så ses vi imorgon i ett helt nytt avsnitt. Det gör vi faktiskt. Det gör vi. Ha det gott! Hej! Hej då! Fick. Whip!